Jag stod ju i min bil förresten. Men vad fan? Okej. Okay. Varför flyger det folk från himlen här? Inget hände. Dog han inte för dig? Nej, han bara sprang helt normalt och sen trilla. Ja, men alltså varför är alla dumma i huvudet då? Sluta, vad har vi gjort dig? Jag vill bara laga min bil. Du låter som en tunt. Alla tuntar låter inte så. Bara Bullebäck. Och hans bilar. Och hans bilar låter också så. Och skit om jag är här. Var? Nej, vad ska jag? Let's go, come on, come on, come on. Vi måste gå dit. Kom igen, nu hoppar vi ner här och gör vårt uppdrag. Verkar som de redan kommer vara här snart. Verkar som de letar kaniner istället. Här finns en dörr. Jag dör som fan. Fan. Jag tänkte gå i röven, men gick inte. Nej, de vände sig bara. Jag körde med bilen på henne. Träffa fullt ut. Jag klämde ju fast henne mellan bron och bilen. Vet, jag körde ju rakt mot henne, rakt in mot kanten med bilen. We're top raid team. Let's show what we're made of. Saboterar. Vad annars? Ja. Vad annars? Vad annars kan man göra med sitt liv istället för att sabotera? Wow, ett skott till Andreas från dig och hon är död. Nej, så nära! Sitta, ducka, skjuta, ducka, skjuta. Jakob gjorde det som bakom. Jag tog en. What the fuck, jag sköt en perfekt genom två hönster. Alltså, men det är på att köra en bil! Jag är också vid Roffe. Ja, men du kommer inte klara dem. Jag kan vara självmordsbombare. Jag vet inte, så man kan spränga bilen. Jag tog han! Ah! Jag tog det, eller vänta. Kör! Han bara såg det! Ah! Ska du säga? Tog den! Aj. Hela deras lag är bara fånen. Vad fan? Oh, all right. Yeah! Typ. Oh, all right. Yeah! Wow, försöker det vara tricket. Oh, wow, yeah! Och kickflip! Och så grind! Nej! Vi fick uppdrag. Oh. What the fuck? What the? Cool guys don't look at explosions. They steal a car and just drive away. Du marigato, Mr. Robot! Mr. Robot! Mr. Robot! Vad fan? Ja, vad fan. Men... Ja, man måste göra en 360 innan man kan bara... Se inte så backa vid den. Eller har du kört? Ja, tricket att råna en bank innan. Nej. Oh, jävlar vad. Jag dog som en hjälte. Kom igen Andreas. Visa hur man kör. Ja, men fan. Oh, what? Han dog ju allihop. Är din hand fucked up för dig också, Magnus? Ja, nu går min hand genom mina bröst. Ja, för mig med. Men alltså, din hand ligger inte ens. Den sitter inte fast i bilen ens. Wow! Hej, Jimmy. Max hoppar in i bilen. Han kommer ju bara för att hämta mig, så han bara bästa polare liksom. Den här stan borde ta helvete, så här, exakt samma stationer som blir hackade hela tiden. Att de tar typ polis eller så här turrets eller någonting här som dör alla. De har ju poliser, det är ju det alla är. Kom igen! Vad fan? En av de stora bilar körde på mig raggavir. Men vad fan är det? Fan, en raggavir körde på dig. Allting. Åh, smaka raggavir. Vad fan? Oh my god, han har 3 stycken snipers på sig. Tog henne. Tog henne, säger du, där medan du såhär dör. Ja, men hon hade en cigarr i munnen, jag tog av röken. Nej! Andreas, size matters. Vem är det som har en stjärna på sig? En kill. Jag vet fan. Aha, hon har varit lag i bounty också. Hur länge som helst. Spring jag och dör han bara.